Jämvikt, exempel att stå på planka. Om planen A och B är glatta, alltså försumbar friktion utmed planet. Vad är spännkraften i repet? Så försök direkt med lite kroppslig erfarenhet tänka in att du är den här personen. Med tyngd W för weight, lika med MG. Om du skulle stå på en planka och så är två ganska glatta ytor här. Kanske kan du tänka dig det här som en modell för någon riktig situation som du har varit i. Så man ska börja vänja sig vid att direkt tänka, vad är det vi ska frilägga? Eftersom vi vill ha det här och vi vet saker här borta så verkar det som en bra plan att frilägga plankan. Och återigen, vi frilägger. Så vi ska bara rita plankan. Så jag föreslår att sträcka in de här planen A och B. Och Så börjar vi sätta ut krafter. Vi har MG här. Med vinkeltäta här. Och Det är den enda volymskraften. Sen går vi runt konturen. Så ser vi att ja, här är ju spännkraften. Ja, och så tänker man kanske att ja, det här var ju glatt. Så kanske man går vidare och så kommer man hit. Så säger man, ja, här måste du trycka för marken förstås. Det är en normal kraft är man van vid att den är uppåt. Och att vara normal mot en yta betyder ju att det är vinkelrätt. Men Nu kan du börja fundera, hur är det här borta? Det är ingen friktionskraft här, enligt uppgift. Och det är ingen friktionskraft efter här, enligt uppgift, för det här är ju repkraften. Men det här planet trycker ju också på den här plankan. Så det är klart, att jag hade kunnat rita ut den på en gång. Så jag försöker varna för att när man gör den här systematiken och går runt konturen och tittar, så kan det vara att när man satt ut en kraft så tror man att man är klar. Så det kan vara värt att ta ett varv till och säkerställa att du har fått med alla krafter. Notera att om man ska vara pt verkar de här två olika punkter. Den här verkar så att säga, på hörnet av plankan när det tar. Och spännkraften verkar lite ovanför där repet sitter fast. Men det är inte angivet några dimensioner i figuren och det verkar rimligt från den verkliga situationen att det kanske är en försumbar skillnad. Samma sätt, plankan har en egen vikt. Men en normal planka är nog lite lättare än en person i alla fall. Men det är något man egentligen skulle behöva fundera på. På den här kursen behöver vi inte skapa en egen modell från scratch, så det är inte angivet i uppgiften. Någon information överhuvudtaget om plankans vikt så är det bra första steg i alla fall att försumma den. Så Nu sätter vi ut vinkeln fi här. Så kan vi börja fundera på den här l. Hur ska vi sätta ut det här? Om vi först noterar att hela den här längden här från till hit ner, rakt under den här punkten, är l cos fi Då är förstås de här bitarna halva det. Så nu när vi har allt kan vi börja skriva upp ekvationer. Så Summan av fx lika med 0, Vad är t-komposanten i x-led? Den är t-kos teta. Vad är nb-komposanten i x-led? Då kan det vara praktiskt att försöka rita in teta här nere. Så om det här är vinkelrätt så är det här 90 minus teta, Därför är det här theta. Så Då ser vi att horisontella komposanten av nb, om vi rita det här, kommer att vara nb sin teta. Men den pekar ditåt så det blir ett minustecken eftersom vi har valt höger att plus. Och för jämvikt så ska det vara lika med noll. Sen i y-led ser vi direkt att det ska vara t sin teta som är komponenten av t. komponenten av mb kommer att vara nv cos och det kommer att vara plus för att den drar uppåt. Men Nu är det lite mer krafter, så na är ju plus och mg är minus. Så nu har vi kraftjämvikt. Men vi vill inte att systemet ska börja vridas. Stelkropp, vilket vi antar det inte i uppgiften. Vi har bara en axel i två dimensioner, den som är in och ut ur skärmen. Så antingen vrids alltihopa eller så vrids det inte alls. Så Låt oss välja till exempel M kring B. Då har MG hävarmen L halva cos fi. Därför att den här verkningslinjen är här och det här avståndet är det som står här. Hur är det med NB och T? de har ingen hävarm i punkten B. Man kan säga att systematiskt här så väljer jag gärna att ta moment kring en punkt där det är flera okända krafter. Då blir jag av med dem i den här ekvationen. Men det är inte säkert att, prova att det är bästa valet. Ofta är det det. Vad är NA's hävarm kring B? Jo, det är hela den här biten som är l cos fi Det är kraftmomentet från Mg med den här hävarmen. Kraftmomentet från Na med den här hela hävarmen. Och notera att det är som jag valt plus så, så drar Mg åt negativt håll och Na drar åt positivt håll kring B. Nu numrerar vi dem och ser vi vad vi skulle lösa först. Jag tar en, en som är enkel först. Trean ser enkel vi kan direkt ta bort den här faktorn cos fi och L. Så vi ser direkt att Na är tydligen lika med Mg halva. Medan ettan är inte något svårare än den flyttar vi Mb sin theta hit och löser ut T är lika med Mb sin theta genom cos theta som är tonteta. Och Stoppar vi in de här två i tvåan då får vi en sån här ekvation där Nb tan teta sin teta plus Nb cos teta plus Mg halva minus Mg är lika med noll. Och det här ser lite jobbigt ut. Men vi sätter en trigonometrisk faktor framför Nb. Och tan är ju sin genom cos så det här är sin kvadrat genom kos. Kan vi förlänga cos med cos till cos kvadrat. Och använda trigonometriskt 1. 1 genom cos teta. Så det som står här är Nb delat med teta. Men Om vi flyttar över det här till högerledet så har vi Mg halva där. Det här är ekvationen vi får. Det vill säga Nb är lika med Mg halva cos teta. Stoppar vi tillbaka det nu här så ser vi att t är lika med mg halva gånger cos täta gånger tan täta som är sin täta. Så där är svaret på uppgiften. Att om tyngden är mg så är t lika med mg halva sin täta. Man har förstås kunnat svara med w här eftersom w är lika med mg. Men nu ska man kunna göra en snabb analys. Är det här rimligt? Ja, storleksordningsmässigt eftersom sin och cos är begränsade av plus minus ett så kommer allting här vara storleksordningen mg. Men När vi har en enkel modell som det här och enkel med att vi har försummat en massa möjliga saker. Så kan vi vara instruktivt ta extremfall. Vad händer om täta går mot noll? Så spännkraften går mot noll om den här vinkeln blir liten. Så att det hela det här planet är väldigt nära att vara platt. Stödet för den här plankan då är bara här och där. och Spännkraften blir då försumbar. Hur är det när täta går mot 90 grader då? Pausa igen och tänk efter ett ögonblick. Ja, Matten är inte så svår. Sin vid 90 grader blir 1, cos blir 0, så vi får det här. Är det rimligt? Ja, Rent matematiskt, om man tänker på att en punktkraft som verkar här med beloppet Mg, så är det ganska rimligt. Det blir mindre och mindre normalkraft när den här väggen är brant och mer och mer måste hållas uppe av repet. Om du hade stått här, så efter ett tag så skulle du ha fallit av. Antingen halkat ner eller vält. Men det tar vår modell inte hänsyn till. En del studenter har svårt i början att förstå vad betyder. modell här? Det här är ju de rätta ekvationerna. Ja, Det är de rätta ekvationerna givet de antaganden vi gjorde som ledde till att det här var de enda krafterna. Men den här punktkraften som verkar i den här punkten kommer inte att vara så här om den här personen börjar glida ner eller faller av. Så med de här rimliga antagandena så är det en bra modell. man måste vara medveten om att även bra modeller har begränsningar.